Kongofristaten brukar med rätta nämnas som kolonialism när den var som värst. Flera hundra svenska officerare tjänstgjorde på plats. Hur såg de på sin verklighet? Och vilken roll spelade de? Peter Luthersson samtalar med Lars Eriksson Wolke, professor i historia vid Försvarshögskolan, och med Åsa Karlsson, filosofie doktor i historia och huvudredaktör för Svenskt biografiskt lexikon. Kung Leopolds Kongofristat representerar kolonialismens mörkaste sida. Det var väldigt många svenska officerare som tjänstgjorde där. Absolut, och det är väl den utlandsmission, om vi nu får kalla det så, som svenska, där flest svenska militärer har deltagit under mitten och slutet på 1800-talet. Och det var flera som åkte till Kongo än som åkte till Danmarks krig 1848-64 till exempel som frivilliga. Och inte bara officerare utan också underofficerare och underbefäl. Så befäl av olika kategorier som aktivt rekryterades till den här Kongofristaten. Och vad berodde det på? Det berodde på att man från, inte belgisk då, utan kung Leopolds sida ville ha officerare, europeiska officerare som skulle hjälpa till att bygga upp den kongolesiska krigsmakten med då huvudsakligen infödda soldater. Men man ville ha folk från neutrala länder, alltså inte från Tyskland, Storbritannien, Frankrike och så där, som hade andra koloniala intressen i närområdet. För man kan ju säga att Kongofristaten uppstår ju genom ett beslut på Berlinkongressen 1884. Där man kan säga att stormakterna blockerar ut varandra och lösningen blir att ge det till en ofarlig aktör, kung Leopold, som är känd som en filantrop, och han får det på villkor att det ska bli ett frihandelsområde där slaveri är förbjudet, och han får det som en personlig ägodel. Ja, just maktpolitiskt, precis, maktpolitiskt så betraktas han som just ofarlig. Vilket då fick andra konsekvenser sen när det gällde Kongos utveckling, att det gick över styr alldeles. Anledningen till att man då valde just svenska, det fanns ju andra neutrala stater också. Det kunde ju ha varit schweizare, det kunde ha varit folk från något annat land. Då. Men det var förmodligen så att i samband med att Belgien firade sitt 50-årsjubileum som självständig stat 1880, så hade man diverse festligheter. Då var en svensk militär idrottstrupp där och visade upp sig. Den leddes då av Viktor Balk, som brukar betraktas som den svenska idrottens fader. Han var ju då officer dessutom. Och det påstås, omöjligt att belägga, att då fick kung Leopold upp ögonen för att ja, men svenska officerare ser ju ganska kompetenta ut. Och verkar ju, några av dem verkar ju kunna franska också, vilket var ett villkor i vissa stycken. Och därmed hamnade Sverige så att säga på önskelistan. Men du, det var väl så att svenska officerare, det var inte ovanligt för dem att ge sig ut och delta i andra länders arméer eller andra krig. Jag tänker på 1600-1700-talet var det ju ganska vanligt sett. Om Sverige inte befann sig i krig så kunde man åka någon annanstans och absolut lära sig hantverket, eller vad man ska absolut säga. Absolut. Och svenska krigsmakten såg positivt på det, för man ja fick krigserfarenhet på det sättet. Det fick man, definitivt. Och visserligen riskerar man ju krasst uttryckt förlora officerare också i främmande tjänst, men man fick ju erfarna sådana redan. Det som du säger, redan under 1600-1700-talen, inte minst i franska armén och brittiska flottan. Men nu efter 1814, som det skulle visa sig senaste krig, så får ju armén mindre och mindre stridserfarenhet. Officerarna har ju aldrig lärt en lätt strid, väpnad strid, när vi kommer fram till mitten, slutet på 1800-talet. Och det här är ett sätt att lära sig det, som frivillig främmande tjänst. Så de åker ju dels för att de sympatiserar med Danmark kanske i deras krig, men också till Preussen, till olika tyska stater, till Frankrike och så vidare. Och då dyker det här med Belgien, belgiska Kongo, upp helt plötsligt. Men då måste jag fråga, såg svenska armén positivt även på den här
att man anslöt sig till belgiska eller till Kongofristatens trupper, alltså att man åkte ner där, eller? Mm. Till början så var det nog inga problem. Då var det nog som vilket uppdrag som helst. Då. Men sen började ju folk dö. Ja. Man dör ju i en förskräckande omfattning. Så att ungefär knappt hälften, nästan hälften ska vi säga, av alla svenska militärer som åker dit dör ju. Och de dör i sjukdomar. Någon enstaka dör av ormbett. Ingen dör av stridsskador. Av någon enskild, men inte många. Nej, verkligen inte. Och då... Framförallt när det gäller underofficerarna, deras fackliga tidningar. Så skriver man ju några år in på 1900-talet hade man ju stora varningsannonser att Kongo blir den svenska underofficerskårens grav, söker inte dit. Och ändå var ju inte dessa förhållanden okända. Mycket tidiga svenska resenärer till Kongo bland officerare. De första är ju missionärer, men... Det är några stycken som åker dit 1883 och som sen skrev en bok som heter Tre år i Kongo. Peter Möller, Edvard Glerup och Georg Pagels. Och det är kontrakt på 3 år som man då har i Kongo. Och de skriver ju och redovisar ju öppet detta, alla sjukdomar man drabbas av. De själva drabbas ju också av sjukdomar. Ingen av dem dör, men de har såna här återkommande febrar och så. Och de kan ju redovisa många andra militärer som är där som dör. Man besöker någon station och så träffar man någon som är där och... Sen så får man 5 dagar senare reda på att den här personen har då dött i någon plötsligt uppflammande feber eller någonting så. Och det publiceras också då, de här berättelserna? Det publiceras ju absolut. Det finns ju i deras, den här, en stor bok i 2 band så, som någon Axel Svinhuvud som skriver om sin tjänstgöring i Kongofristaten lite 10 år senare. Han skriver att det som lockade honom att söka dit var att han hade läst de här 3:s bok, 3 år i Kongo. Att han pratade, han tog kontakt med Peter Möller för att få veta hur det var. Och fick då upplysningar av honom som gjorde att han blev väldigt sugen på att åka dit. Trots att det var så farligt. Att det var farligt. Men det här är ju viktigt det ni säger, därför att det här är ju... Ett, inte okänt. Och det gäller ju inte bara svenskar. Om man tittar på den europeiska kolonialismen i Afrika fram till mitten, senare delen av 1800-talet, så sätter sig européerna längs kusten. Ytterst 2 exempel på att man ger sig in i inlandet egentligen. Framförallt i Centralafrikas områden kring Kongo, var de stora sjöarna och så. Alltså det enda undantaget är egentligen Sydafrika. Där börjar man... rör sig längre inåt landet. Och det är just det här med sjukdomar. Så att europeer klarar inte att vistas i centrala Afrika. Det är liksom den allmänna bilden. Och sen ungefär vid den här tiden så börjar man då röra sig inåt mot Victoriafallen. Och Kongofloden är ju en fantastisk autostrad, om än jättebesvärlig på många sätt. Va? Men man kommer djupt in i detta jätteland. Då. Mm. Och likadant i Nigeria, Ghana, för att tala om nuvarande namn, så börjar man ju röra sig inåt landet. Va? Men jättemånga, väldigt många europeer dör ju också. Mm. Vad man inte... När man pratar om det där och kolonialismen och svart och vit, så där, vad man inte går in på ofta, det är ju hur detta var organiserat och uppbyggt. Att längs Kongofloden är det ju uppbyggt av en rad stationer. Och på var och en av dem är det ju ofta bara 1 eller 2 vita. Däremot har man ju mycket soldater, eller ja, ett antal soldater i alla fall omkring sig. Och det är ju svarta soldater, men de är inte kongoleser, utan de rekryteras oftast ifrån Zanzibar eller de här områdena som idag är Mali och Chad och kring Nigerfloden och i viss utsträckning kustlandet Sierra Leone och sådär. Och det är ju då ofta en ensam vit befälhavare med 30 stycken svarta soldater omkring sig som ska kontrollera
ett område. Och det verkar väl stämma för hela den här Kongofristaten. Om jag förstod de siffror vi såg rätt, 1904 fanns 2500 vita i hela Kongofristaten. Det måste ju vara en extremt liten andel av den totala befolkningen. Men man lyckades ändå behärska det här området. Nej, men absolut. Och det som är, den här, det är mycket medvetet med den här rekryteringen av svarta afrikanska soldater från andra områden än Kongo. Mm. Och de du räknade upp, och brittiska Somaliland, Lagos, alltså delar av nuvarande Nigeria, Etiopien, det enda vid sidan av Liberia, enda okoloniserade landet i Afrika till slut. Men alltså, annars har vi en liten röd tråd där som är, jag tänker, ändå intressant. Och det är att man rör sig och rekryterar i områden som britterna kontrollerar. Inte fransmännen, inte tyskarna och inte portugiserna. Alltså stater, ja, portugiserna som... Angola har de ifrån också, fast inte soldater. Nej. Utan de man hämtar från Angola, det är mer sådana som blir upppassare, ja, och kock. Och alltså tjänstefolk. Ja. Och det är ju praktiskt, Angola ligger ju jättenära, men de man beväpnar och som ska ledas av, som du säger, enstaka europeiska officerare då, de ska inte ha sina lojaliteter inom Kongo på något sätt, eller hos en angränsande stormakt då, rivaliserande stormakt. För att kunna kontrollera den kongolesiska befolkningen. Precis, de ska vara helt lojala med sina officerare, för de vet att om de inte är det, då kommer de aldrig hem. Mm. Men det är också så att Kongo, vi tänker ju på det som en enhet nu, men detta är ju en stamkultur. För de människorna som levde i Kongo fanns ju ingen uppfattning av något sådant som Kongo. Och de här stammarna var ju ofta i konflikt med varandra, vilket också gjorde att när det verkligen började gå illa i Kongo fristad, det är ju mycket gummi och gummiutvinningen som ligger bakom det där, så gör man straffexpeditioner mot byar som inte levererar tillräckligt mycket eller protesterar på olika sätt. Och då kan man ju rekrytera andra byar på ett plundringståg helt enkelt. Man bränner upp en by och stjäl sakerna som finns där och slår ihjäl ett antal människor. Men det förekommer regelrätta strider också? Eller är det bara liksom en kontrollmakt som svenskarna arbetar med här? Ja, alltså det finns ju en gråzon naturligtvis. Ja. Men framförallt kontrollmakt skulle jag säga. I den mån det blir regelrätta strider, då är det mindre sammandrabbningar som utlöses just av det du säger. Alltså då, någon by som inte har levererat tillräckligt, stammar som ligger i konflikt med varandra, och det där utnyttjas av fristaten då på olika sätt. Men det är ju liksom inte något stort kongolesiskt motstånd eller något sånt. Nej, för den förutelsen finns inte helt enkelt. Där det är regelrätta strider och slag, det är längst upp i nordost. Den här Axel Svinhuvud som jag nämnde, han tar ju inte vägen längs Kongofloden utan upp i nordost längs en flod som heter Uele, till den bortersta stationen där i Kongofristaten. Och där har ju den här Al-Mahdi gjort revolt. Man dödar general Gordon i Khartoum 1885. Och sen är det ständiga, de vill köra ut västerlänningarna och skapa en muslimsk teokrati där. Och då är det ständiga konflikter och strider uppe i det hörnet av Kongofristaten. Och där tjänstgör den här Axel Svinhuvud. Och där kan man få en känsla av proportioner. Han skriver om ett slag han är med i. Då är det 9 vita, 900 svarta soldater på den egna sidan. Och de då har 1100 sudaneser emot sig. Det ger lite sådana proportioner. Men där är det regelrätta strider. Och Svinhuvud blir, när han reser ifrån Kongo, får han medaljer för tapperhet i fält av både kung Leopold och
kung Oscar. Det är ju en poäng att han får av kung Oscar, ja, också. För att han är väl, då är det bara general, vad heter han nu? Generalen Axel Rappe som också har fått den medaljen. De är de två då levande svenska officeren som har tappat medaljfält. Ja. Och Axel Rappe, för han slogs tillsammans med fransmännen. Ja. Så att det är bland annat i Algeriet. Då. Så att, annars är det ju unikt. För det fanns ju ingen till, för ingen chans, om man får uttrycka sig slarvigt, för svenska officerare att erövra den medaljen. Men att Oscar II ville... tyckte att detta skulle uppmärksammas och vara värt en medalj är ju lite fascinerande. Alltså. Men det är lite hans personlighet och känsla för det teatraliska och stillfulla och sådär, och som han uppfattar. Så att det, han var nog tacksam för möjligheten. Ja, ja. För om man, det här, hur det såg ut i Kongo-fristaten, det känner vi ju mest genom Joseph Conrads roman Mörkrets hjärta. De flesta, det är så många som har läst den ändå. Det är en mycket fin roman. Det är någon svensk, har jag för mig, som vindlar förbi där i någon scen av den också. Den har ju i Sverige ofta läst som en antikolonial eller antiimperialistisk roman. Den har ju sådana inslag, men det dominerande av den, det som intresserar Conrad, som intresserar honom i hela hans författarskap, det är ju, vad händer det med människor som hamnar i extrema situationer? Vad händer med en människa som till exempel hamnar i en situation där folk runt omkring dem dör hela tiden? Mm. Och där respekten för människoliv är väldigt bristfällig. Så. De här svenskarna gjorde ju den erfarenheten. Så. En annan sak som finns runt omkring dem, det är seder i de här olika stamkulturerna som de relaterar till. Slavkulturen i stammarna, att man har slavar och att man säljer slavar. Männens totala dominans över kvinnorna. Kvinnan är också ofta en handelsvara, liksom barnen är en handelsvara. Men vad svarar du själv på frågan? Och du har ju läst flera av de här berättelserna om deras erfarenheter. Vad hände med dem i den här erfarenheten som de fick? Som var så annorlunda mot vad de var vana vid. De blev brutaliserade. Mm. Och de reflekterar över att de blev brutaliserade. Mm. Alltså jag tror att när man utgår bara ifrån teorier och inte från empiri och till exempel de här människornas egna berättelser, så ser man det som att det åker dit människor som är onda och för in ondska någonstans. De gör väldigt många onda saker. Men det är svårt att inte se dem när man kommer närmare som vem som helst. Så att säga. De ville kanske känna en hacka, få ett äventyr. Det kanske inte var mer för de flesta från början. Man hade 4 gånger så mycket betalt som man skulle ha haft när man tjänstgjorde i Sverige. Mm. Och man hade ju inget tillfälle att göra av med pengar. Så att allting kunde ju gå in på ett bankkonto. Mm. Och där är ju väldigt viktigt att många säkert åker ut för äventyret, för pengarna. De kanske åker utifrån någonting. Man har det trassligt hemma på ett eller annat sätt. Naturligt för många militärer också att det här var ju ändå kanske en chans att praktisera sitt yrke. Mm. Alltså de övar och övar och övar. Hoppas naturligtvis inte att det ska bli krig, men någonstans så finns det ju, eller fanns det naturligtvis hos vissa en önskan om att ändå få pröva på något sätt. Då. Och så hamnar man i det här som du har beskrivit då, med våld och övergrepp från på olika plan. Då. Och man har ju forskat mycket på vad är det som gör att en människa, till exempel i uniform, då, stannar kvar och slåss. Officer eller inte, när det är akut livsfara. Alltså när hela ens biologiska jag säger spring åt andra hållet. Och ändå stannar de flesta kvar i sådana situationer. Då brukar man säga det. Jo, men det är för att man har den lilla kamratgruppen som man är lojal mot. 6, 8, 10 man. Och de som man har tillit till. Och man sviker inte dem. Va? Det är det, liksom det sammanhållna kittet. Sen fungerar ju inte alltid det. Va? Och då... Det som
händer i Kongo är att de här åker ut och precis som du säger, de blir ensamma. De har inte de här kamraterna och hamnar i en sån här brutal och livshotande tillvaro. Och då blir man ju väldigt snabbt och lätt brutaliserad. Så de har inte det här skyddande kittet. Nej. Sen kan man säga att om man tittar på det som egentligen blir motorn. De här som jag nu nämnde som skrev den där tre år i Kongo. De var där 1883-1886. Det blir ju Kongo-fristaten under tiden. Men själva, vad ska vi säga, själva det här terrorsystemet mot befolkningen är ju inte, det är ju inte ännu utvecklat då. Utan det kommer ju senare. Då händer ju det att man kom på att de svarta ska civiliseras. I civiliserade samhället betalar man skatt. Alltså ska de svarta betala skatt. Men eftersom de inte har någon penningekonomi så har de ju ingenting att betala skatt med. Och då får man lösa det med att de istället arbetar av sina skatteskulder. Tvångsarbete. Och så skickar man ut dem och samlar in gummi. Och snart har de samlat in allting som finns runt deras by. Så då får de gå längre bort och längre bort. Och det blir svårare att disciplinera dem. Och de övervakas då av svarta soldater. Inte av vita. Det är ju också så att mycket av våldet är lättare att utföra av den som inte befinner sig nära själva våldshandlingen. Du kan befalla så att säga, man behöver inte ta eller se konsekvenserna nödvändigtvis. Och det är det här när man går ut på bestraffningsexpeditioner så ska man sen också bevisa att man, om man har gjort av med sig så mycket ammunition att man inte bara har skjutit i luften och då uppstår det här systemet att man hugger av händer och redovisar att man har gjort vad man skulle genom att lämna händer till. Det är ju oerhört brutala ordningar så att säga, som de här människorna ändå tangerar hela tiden. Sen finns det ju andra svenskar i Kongo, missionärer. Absolut. Och samtidigt så då kan man ju tänka på det här du nämnde förut, de här grupperna som kommer in från Sudan med islamistiska ambitioner och så. Vi har också slavjägare, arabiska slavjägare som kommer in. Och där används ju Kongofristatens armé för att slå tillbaka dem också och möta dem i mer omfattande strider. Och där har vi också naturligtvis då en religiös dimension. Vi har missionärerna som ju gubevars inte alltid då, de skandinaviska är ju protestanter. Mm. Och sen har vi belgiska missionärer. Och de är ju inte alltid överens om vi uttrycker oss försiktigt. Mm. Och sen har vi det muslimska inflytandet och sen har vi de lokala religionerna. Mm. Den här inre stationen på Kongofloden, den som i Konrads roman Kurtz är chef för och samlar elfenben. Där blev en av svenskarna chef för den inre stationen. Han hette Wester och han hade denna Glerup som sin underbefälhavare. De är inte förebilder för... Nej. Det är en annan situation. Men de hade att hantera det här som Lasse talade om, arabiska slavjägare. Nu kommer jag inte riktigt ihåg vad han heter, den där Tipp eller någonting. Ja, man kallar honom så. Ja, vilket närmast ska översätta som hackaren. Det vill säga han hela tiden hackade på Kongo och försökte komma åt slavar. Det är den förklaringen man har. Ja, okej. Okay, så... Och han hade ju varit i kontakt med Stanley och han är i kontakt med de här Wester och Glerup. Mm. Och de ser inte att de har inte numrär eller styrka att stå emot honom. Utan man kompromissar med hans intressen väldigt mycket. Vilket gör att Glerup så småningom lämnar Kongo, inte genom att åka ut till Boma och Banana på västkusten utan genom att åka över kontinenten och till Zanzibar. Vilket gör att han är den nionde vita person som har korsat Afrika från Centralafrika från kust till kust.
Men du, den här brutaliseringen av Kongofristaten, den leder ju så småningom till en väldig kritik och att man får gripa in och ta ifrån Leopold det här liksom privata området som han ju tjänade enorma pengar på. Spelar svenskarna någon roll i liksom det med sina berättelser, eller de bara åker hem och liksom har sin privata erfarenhet? Eller? Om man går in på missionärerna, så det finns en, framförallt en baptistmissionär som heter E.V. Sjöblom, som 1896 publicerade ett antal artiklar som på svenska i baptisternas tidning heter Mörka tavlor från Kongofristaten, men som också publicerades i engelska och amerikanska tidningar. Det fanns andra missionärer som spelade positiva roller på andra sätt. Så att liksom, närvaron inte är entydig. Nej. Och det är också det jag är ute efter, bland de där officerarna. Det är inte entydigt där heller. Så fort man går ner på nivån individ så kompliceras allting. Och vad jag är ute efter lite där reflektionen över omständigheterna. Det är så lätt om man är journalist i Bromma och tycker att andra människor är hemska. Men man tänker också på den här liksom brutaliseringen. Är det värre än i andra krig? För alla krig är väl ändå någon slags chock för den som med någon romantisk föreställning ger sig ut i kriget och upptäcker en ganska meningslös och brutal verklighet rätt ofta. Var det här värre, eller var det liksom ungefär vad man tidigare har varit med om? Alltså man brukar, kanske man inte kan svara på. Ja, alltså det, man brukar ju säga att det, visst, Kongo är exempel på det värsta sortens kolonialism med allt vad det innebär av olika former av brutalitet. Mm. Var det värre? Ja, ja och nej. Det som kanske gjorde att det gick överstyr, om man får uttrycka sig så, i Kongo. Och därmed inte sagt att det var förvisso brutalt i Angola, Mozambique och på många andra ställen också. Men det är väl ändå avsaknaden under fristaten av en enhetlig ledning. Mm. Alltså Leopold, precis som du sa, han tjänar pengar på det här. Men det är ju ingen stat egentligen som tar ansvar. Det är ett bolag egentligen. Ja, det är ett bolag och de tittar ju på siffrorna väldigt mycket. Ja. Medan naturligtvis även den mest brutala kolonialmakt gör ju någonstans kalkylerna plus och minus av olika slag. Och hur mycket värt är ett sånt här beteende jämfört med vad det kostar i form av badwill eller förluster i människoliv eller vad det nu kan vara. Va? Men den rationella överväganden görs ju. Det finns ingen som gör sådana överväganden alls. Det tror jag spelar en roll. Ja, det man kan säga att den som är drivande i att avveckla systemet, det är ju väldigt hög grad Storbritannien. Mm. Och det beror på att man tycker att kung Leopold ger kolonialismen dåligt rykte. Mm. Det stänker på alla, va? Det stänker på alla. Men du nämnde den här officeren Wester. Jag tycker han är ett bra exempel på en annan företeelse. Vi pratade förut om varför folk åker iväg och är de beredda på det här som händer och så. Och han är ju då Närka-officer, hamnar i Kongo. Sen på 90-talet är han ju i Grekland och slåss mot turkarna. Och 1898 då dyker han ju upp på Kuba och ska slåss mot det spanska kolonialväldet med amerikanskt stöd. Alltså, han skriver ju många berättelser från de här olika uppdragen. Och så. Alltså, jag får ändå lite känslan utan att överpsykologisera att det här är en person som han kan inte återvända hem till Sanna Hed och börja marschera med rekryter igen. Utan han har upplevt så mycket. Alltså han är i någon mening skadad, att han måste ut och uppleva det här igen och igen och igen. Va? Alltså lite det här med, inte överdriva jämförelsen, men Vietnamveteraner, Afghanistanveteraner som inte har kunnat återanpassa sig till ett normalt liv. Nej, jag tror att det är någonting viktigt och riktigt att säga där. Nu är vår tid slut. Det var spännande. Ja.